Det som många upplever svårt med simning är just andningen. Vi får inte andas precis när vi vill. Och det är lätt att glömma bort att andas ut. Så första övningen handlar om att lära sig att bubbla ut under ytan. Ställ rumpan mot väggen, böj knäna och lägg en arm framför dig i vattnet. Håll kontakten med örat, armen hela tiden. Och så vrider upp huvudet för att andas in. Och vrid ner huvudet under ytan för att bubbla ut och blåsa ut all luft. Här kan man stanna kvar ett ögonblick. Och det är viktigt att komma ihåg att alltid andas ut och slappna av. När man känner sig bekväm med att bubbla ut under ytan så kan man testa en av mina favoritövningar, Superwoman eller Superman, med platta. Lägg handen rakt framför dig på en bensaxplatta och sparka på sidan. Här gäller att hålla kontakten med öra, arm och öva på att vrida ner ansiktet och bubbla ut. Fokus är på att hålla streamline och riktningen framåt och vrida ner huvudet när du ska bubbla ut. När man är bekväm med Superwoman eller Superman så kan man testa att köra utan platta. Och andas alltid så att ena glasögat helst är under vattenytan. För kom ihåg att man andas med munnen och inte med ögonen. Använd gärna fena eller bensvagsplattan som stöd för att underlätta tills du känner att du är trygg nog att köra utan.